Tuck Stockhill. Boom, get it. Hösten 1984 så stod vi här, spelade på Grönland första gången. Det var Mick, det var Ian, det var John och John. De här killarna, 40 år sedan, precis. Det häftigaste är att vi ser bättre ut idag, eller hur? Jag måste tacka er för alla dessa år. Tack för att ni kommit ut. Tack för att ni kom ut ikväll! Vi tar en låt från Wings! Det här är skönt!